jag vill säga tack för att jag har fått 800 permanenter. Och som jag lovar så kommer jag liksom svara på frågor som ni har frågat. Så att, ja, det är några stycken. Och vissa frågor var ju samma och så här, så de har jag ju bara tagit en gång. Så, ja, och som ni ser så har jag gjort ett linne av Lombens. Så den har jag hållit på med några dagar nu. Så tyvärr så kommer det ingen film på det, för att kanske senare. Jag får se om jag gör en film på det. För att jag ska liksom försöka förklara samtidigt också. Så ja, det märker vi om det kommer en film på det. Så men jag har i alla fall gjort det. Och det kommer säkert fler saker jag gör av Lombens. Alltså kläder och sånt. Så jag får se. Jag ska åka till Östersund nu, så då kommer jag sitta i bilen och hålla på med mina Lombens. Så det kan nog bli någonting, eftersom det tar 13 timmar att åka dit. Så ja, men i alla fall. Men vi börjar väl med frågorna som ni har frågat om. Och det är en fråga som, eller det var någon som frågade. Jag vet inte vem. Jag tog inte namnen. Men ja, det var någon som frågade i alla fall hur många saker jag gjort med mina Loomis eller så här, med mina Lomben. Och alltså, jag vet inte hur många saker jag har gjort, för alltså det är så många. Jag har en hel låda full med liksom saker, och sen har jag ändå säljt lite, jag har gett bort lite, och ja, alltså jag har jättemånga saker om mina Lomben, så det vet jag inte hur många jag har. Så men det är säkert över 100. Ja, men i alla fall, det vet jag inte. Och jag kan inte räkna det heller, så jag hoppas att det var ett bra svar. Och sen så är det en fråga, vilket som var roligast att göra. Och alltså, jag tycker allting är roligt att göra. Det är ju därför jag gör Lombens. Alltså, ingenting jag har gjort är tråkigt, utan allting är roligt som jag har gjort. Så allt är lika kul. Tror jag. Så ja, allt är lika kul. Jag tror inte det har varit någonting som var lite roligare. Eller har det? Jag vet inte. Jag tycker liksom det är kul att hålla på, så det är ju därför jag gör det. Okej. Och sen är nästa fråga, vad var det senaste jag köpte av mina Lombens? Eller mina Lombens. Alltså, jag var på Pandu i måndags. Och då köpte jag 5 påsar gummiband. Och sen köpte jag en sån här Tingelum Party, tror jag det heter. Ja, det var, jo, den heter. En sån här stor med, det är nog 9 fingerlums i den. 2 påsar gummiband och lite sånt. Och sen så är nästa fråga, jag har fått, hur många saker har du gjort med din Alfa-Loom? Och jag tror, eller jag vet, jag tror inte det. Jag vet att jag har gjort 4 stycken armband av det. Så mer kommer jag göra med det. Jag, så det var det. Och sen så kommer det en fråga som är, varför jag vad som fick mig att börja med Lombens eller så här. Och alltså, det är rätt lång historia faktiskt. Men min pappa jobbade på ett fritids, eller han jobbar fortfarande på fritids, men inte på samma. Och en annan som också jobbade där då, hon hade med sig sina Lombens som hon hade till sina barnbarn där hemma. Och för att de på fritidsbarnen skulle få testa det lite och sånt. Och sen så gjorde pappa ett armband, eller om han fick med ett armband hem eller någonting sånt. Och så var jag hemma hos han. Så frågade han om inte detta kunde vara någonting kul för mig att göra. Så jag bara tänkte att jo, det kunde det nog vara. Så när jag opererades, för jag opererades också. Så när jag hade opererat så var vi faktiskt i stan och handlade gummiband då, alltså sådana Lombens och sånt.
Och då hade inte de här Wainbloom kommit, utan då köpte vi Wonderloom, tror jag det hette. Och de var inte bra, tyckte jag. Alltså, det blev inte lika kul att göra, för att de gummibanden, de gick sönder och lite så. Så då tyckte jag inte det var kul att göra det. Sådär. Men jag gjorde det ändå, för jag tyckte ändå det var kul. Men jag blev lite ledsen när gummibanden gick sönder och grejerna gick sönder och sånt här. Så då så var det inte så kul. Men sen på sommaren åkte vi upp till Östersund, till familjen där. Och då hittade jag Wainbloom och då köpte jag det. Och då tyckte jag det var jättekul, alltså. Ännu roligare, för då gick liksom grejerna inte sönder och så. Så det var väl så jag började. Och för att, alltså, när jag opererade så hade jag gips på båda benen och satt still. I några dagar i alla fall. Så här. Och så skulle man ju ta det lugnt och sånt. Så då var det rätt bra att ha loombandsen. Så det var väl så jag började med mina loombands. Och sen nästa fråga. Vad är det svåraste armbandet jag har gjort? Och kommer ni ihåg det jag visade i min My Collections armbandvideo, tror jag det var. Det var ju ett armband med en häst. Alltså ett hästhuvud på. Det är det svåraste armbandet jag har gjort. Men sen är det ett annat armband. Nu är det liksom inte svårt. Men det var svårt när jag gjorde det. För det var det första armbandet jag gjorde på min Wainbloom-platta. Jag tror jag satt 3 dagar med det innan jag fattade hur det skulle hänga ihop. Alltså, jag fattade inte i början. Och så blev det fel. Så fick jag börja om. Och så blev det fel och börja om. Men jag gav inte upp, så... Ja. Men det svåraste har varit hästarmbandet, så det är det svåraste jag har gjort. Och nästa fråga är då, vilken är den svåraste saken jag har gjort? Och det är T-rexen, den dinosaurien som jag också har visat. Den var, alltså, den var grymt svår. För att, den var också liksom, jag vet inte, men den var svår. Jag höll på i 3 dagar med den med. Och då höll jag på hela tiden. Jag fick till och med lite hjälp av en personal när jag skulle sätta ihop den. Alltså, för man skulle ha ståltråd och sånt i den. Och min ståltråd var visst inte så bra, så jag blev sur. Och ja, alltihopa. Men den blev bra till slut, så med lite hjälp så kunde jag den. Så ja. Och nästa fråga är då vad jag köper mina loombands. Och det är ju på Panduro. Det borde... Ja, det är bara där jag köper mina gummiband. Jag tror att nästan alla ni vet det. För att jag tycker bäst om dem. Det är där de har Wainbloom. Och jag liksom, jag älskar Wainbloom. Eftersom jag testar Wonderloom och det funkar inte. Och sen så... En annan som jag hjälper, hon hade inte Wainbloom i början då. Det är min kusin. Hon hade inte det i början. Så hon hade, jag vet inte vilket det var, men hon hade en och jag tyckte inte om dem. Så när jag hjälpte henne blev jag lite sur ibland för gummibandet gick sönder och sånt här. Och då blev hon ju lite sur för att det inte funkar, men nu har hon Wainbloom. Så nu kan jag hjälpa henne. Och nästa fråga då är varför jag gillar loombands. Och alltså, jag tycker om det för att jag älskar att pyssla. Och liksom, jag typ tycker det är kul. Och sen så, jag tycker det är kul och sen så hjälper det mig lite. För att ibland tänker jag jättemycket. Och då är det rätt kul att bara sitta med sina loombands. För att då tänker man liksom på det och inte på allt annat. Så det är väl därför jag tycker om loombands. För det är kul och för att jag inte behöver tänka så mycket. Jag tänker mer på det jag gör då. För att det behöver man ibland sen. Ja, och sen nästa fråga är då hur länge jag har hållit på med mina loombands. Och jag började ju när jag opererades. Så jag sa, och det gjorde jag förra året i april. I början av april. Eller jag opererades i slutet av mars, början av april. Början. Ja, det var någonting. Tror jag det var. Ja. Så då började jag. Så det är väl 1,5 år nu, tror jag det var.
Och sen nästa fråga är då var jag får alla mina idéer ifrån som... Alltså, var jag får alla mina idéer ifrån, alltså så här. Till saker jag ska göra. Och det är ju ni som liksom vill se. Alltså ni skriver ju i kommentarerna vad ni vill se. Och sen försöker jag ju göra det. Jag vet att det är jättemånga som har frågat efter mobilskal. Och alltså jag har gjort iPhone 4 och iPhone 5 skal. Eftersom det är de två telefonerna jag har. Jag filmar ju med min gamla iPhone 4 och jag har min iPhone 5 liksom. Så att där har jag liksom kunnat mäta lite. Men jag vet att min syrra har någon mobil. Ja, hon har någon mobil. Så det ska jag försöka göra. Och sen så ska jag se om jag hittar fler med olika mobiler så att jag kan liksom göra det. Men så att ni vet det. Så att mobilskalen kommer när jag har lärt mig. Alltså när jag har hittat någon med den mobilen och... Så att jag kan mäta och sånt, för att det är jättesvårt annars att veta vad kameran ska vara och liksom allt, vad allt annat ska vara och sånt här. Så ni vet det här med mobilskalan, alltså jag ska försöka liksom fixa det och sånt här. Men det är inte alltid det lättaste. Så, ja, men mina idéer kommer från er och sen ibland... Som det här linnet. Det var en morgon när jag vaknade så bara, jag vill göra ett linne av Lomben. Så då gjorde jag det. Så jag vet inte var jag fick den idén ifrån egentligen. För att det var bara jag vaknade. Jag bara, japp, nu ska jag göra ett linne. Och sen började jag. Och jag visste ju inte hur man gjorde eller så. För jag tittade inte på någon beskrivning eller någonting. Utan jag bara började och sen bara blev det ett linne. Och jag är rätt nöjd med detta tror jag. Så. Det var så. Ja, och sen är nästa fråga vad jag tittar på för YouTube-kanalen. Och alltså, det är grymt många. Jag kan inte säga alla typ. För att, och jag vet inte vad de heter heller. För att det är någon kanal. Den är från Ryssland. Och någon är från USA. Någon är från Tyskland tror jag. Någon är. Alltså det är typ många olika. Så jag vet inte vad de heter och så här. Men i alla fall, nästa fråga är då vad som är roligast att göra, armband eller figuren. Och det är både och. För att vissa armband är roliga, vissa figurer är roliga. Allting är roligt, i alla fall. Så det är liksom både och som jag tycker är kul. Och sen nästa fråga då, hur mycket lånbands jag gör om dagarna. Och alltså, jag vet inte. Men det är alltid, jag rör dem alltid någon dag. Eller någon gång varje dag. Jag vaknar tidigt på morgonen. Så att jag hinner göra det på morgonen innan alla andra vaknar. Sen ibland så gör jag det mitt på dagen. Ja, mitt på dagen jag gör det också mycket. Så jag gör det rätt mycket alltså. Och ändå försöker jag hinna med allt annat som jag gör också. Och det är mycket. Jag går liksom på friidrott, fotboll, alltså ridning. Så att jag har mycket annat också jag gör. Men jag hinner ändå med mina lumpen. För att de är viktiga. Jag älskar dem. Och då, nej, sista frågan. Nästa fråga och sista frågan är då hur många gummiband jag har. Och det vet jag inte. Jag har en låda full med gummibandspåsar alltså, med lumpen. Alltså... För jag handlar mycket så att jag har liksom. Och alltså, som ni sa i My Collections video. Alltså, där hade jag ju många gummiband jag visade. Och nu har jag ännu mer tror jag om inte de börjar ta slut. Ja, men jag köper liksom hela tiden så att jag alltid har. Nu gick det rätt många gummiband till det här linnet. Men ändå, jag har många. Så ja, det var väl... Sista frågan där, så jag visste inte hur mycket gummiband jag har. Det är 600 gummiband i en påse. Och jag tror jag har snart... Det är kanske 30-40 påsar eller någonting. Jag vet inte. Ja, men i alla fall. Det var alla frågor. Så jag hoppas ni tyckte om svaren ni fick.
Och jag hoppas att det blir bra. Så, och för er som inte vet det så har jag ju en Instagram-sida. Och där är just nu en tävling. Och den håller på ända fram till måndag. Så vill ni vinna lite Lumben-saker som jag har gjort, så gå in på Insta där och var med i tävlingen. Och sen så har jag ju min Facebook-sida. Och där är liksom, när jag har jobbat med det här linnet, alltså det är ju ända från starten. Hur jag har gjort. Alltså inte hur jag har gjort, men det är liksom, vad ska man säga, typ lite bilder på när den var lite klar, när den blev mer klar och nu när den är klar. Så, men jag länkar till allting i beskrivningen som jag brukar. Och ja, så hoppas jag att det blev bra svar och sånt här. Så gilla gärna videon, kommentera om det är någonting. Så imorgon kommer ju en annan video upp. Då kommer det ett armband. Så vi ses imorgon. Hej då!